Big black Australop cockerel, one of 500 birds that are being judged today at the show. Det regnar alltså sönder. Han är ute och kör cardio på motorvägen. Han är ute och köttar, satan. Han kan spotta ner bilarna. Oh, that's my scarf. Yeah, you're eating it. Oh, yeah. No. Massage. Massage. Four. Nine.